Ja du Mario, du har ju varit med i en hel del klipp på min kanal nu genom tiderna, men du har aldrig fått riktigt betalt. Jag tänkte att det är dags att få betalt i mystery boxes. Får jag allting som är i eller? Nej, så här funkar det ju. Det är ju massa grejer. De betalar ju de här 2,9 dollarna. Det är ju 3-4 stycken iPhones och så är det en iPad. Får jag dem? Och då är det ju 65% chans att man får en Galaxy Apple logo. Och sen är det 35% chans att man får en Marvel Apple logo. Men det är ju faktiskt 0,01% chans att du får en iPhone 13. Vadå, jag får loggan, alltså klistermärket. Klistermärke. Det här är ju dummast. Mm-hmm. Och det här är ju såklart inte ett samarbete med den här hemsidan. Jävlar, nu fylls det på med pengar här. Jävlar. Oj. Obehagligt. Okej, men ska vi börja med en sån vad sa du att det hette? Gucci Hype då. Okay, det är ju typ hälften av det jag satt in. Vi gör så här. Sten, sax, påse. Inför varje mystery box. Sten, sax, påse. Nej. Okej, du får det. Ja. Du får yes. Jag är så exalterad. Åh! Oh! Okej, men då vi trycker open. Mycket stickers. Det är väldigt mycket stickers. Vad spännande det här är dock. Nej! Okej, okay, jag betalade precis 300 spänn för en fucking sticker. Nej! Det var så dåligt! Vet du vad, här kan man trycka sell for 249. Jag betalade precis 300 spänn för det, varför ska jag då sälja den för 25? Kan jag få välja en då? Okej, okay, ja. Jag väljer iPhone 13 här. Sten, sax, påse. Ja, jag vann den. Gud, de gör det ju spännande. Nej, men det är alldeles för spännande, jag vågar knappt kolla. Gud vad mycket stickers det är. Du betalar 30 spänn för en iPhone sticker. Du kan få den Mario, där. Jag ger den till dig. Vad ska vi ta nu då? Bli Pokémon. Är du med då? Ja, absolut. Sten, sax, påse. Okej, du vann. De gör ju det där med mening. Det sjuka med det här är att du och jag hade så haft så lätt att fastna i sån här skit också. Hur spännande det är alltså. Jag hatar det. Jag är ett Nintendo-fan. Jag vill ha Nintendo-skit. Åh, okej, okay. Här finns det inga stickers. Ja, vad är det där då? Ja, det här är en sladd. Nej, det är inte ens en sladd, det är en strap. Men jag behöver en sån, jag har faktiskt tappat bort mina såna. Sten, sax, påse. Ja, jag tar den, skitsamt. Ja, jag fick den. Ja, ja, nu kör vi. Ja, bra. Det här är spännande. Oj. Tänk om jag vinner någonting. Nej, vad fula de är. Nej, men de gör fan, det här med vad fula de är. De gör det här med mening. Men det är klart de gör. Det är beroendeframkallande skit. För det här är beroendeframkallande. Man blir bara arg. Man kommer inte vinna någonting. Jag vill ha Supreme Lucky. Jag vill ha Supreme grejer. Det har jag aldrig ägt. Okej, okay, men en Supreme sticker är ändå coolt. Ska vi göra någon slags ritual? Alltså finns någonting man kan göra för mer tur? Nej, det var bara konstigt. 3, 2, 1. Fan, du tog mig igen alltså. Ja, exakt. Vi kommer bara få en sticker. Alltså, det är klart vi kommer, för det finns bara stickers. Ja, alltså vi kommer ju ha väldigt mycket klistermärken sen i alla fall och sätta på. Kan inte du bara göra som vanligt och swisha mig? Vad är det här för jävla sätt? Varför var du tvungen att göra så här för? Apple Box har vi här. Men det är 88% att du får en sån och sen är det 7% att du får en sladd. Ja men kör det då. Kör. Ska vi köra den här? Kör. Okej, okay, är du med nu då? Ja, 1, 2, 3. Åh, oh, jag vann. Den till Marvel fucking. Nej. Men vad var det exalterat för adaptern? Eller vad hade det varit? Ja, alltså det hade varit någonting. Men vi måste hitta på ett nytt sätt att öppna den här. Ska vi blunda eller någonting och öppna den? Ja, men det gör vi, det är kul. Mario, jag vill ha ett PlayStation 5. Men man kan också få en sticker, det är också coolt. 3, 2, 1. Fan. Yes. Varför tänker vi få det här? Okej, nu blundar vi fram tills vi hör att det har slutat klicka. Okej, det låter bra. Jag är så exalterad. Hur låter det bra? Okej, ska vi kolla? Men den har inte slutat surra väl? Eller? Jo, det har den ju. Nu kollar vi. Okej, ja. Åh! Nej, det var en sticker. Jag trodde Oj, här är Supreme X Louis Vuitton för 30 dollar. Det här kommer inte gå, Manfred. Jag börjar ge upp på det här. Ja, men det här fanns ju inga stickers ens. Det här är ju spännande. Vänta, vem ska få den? Sten, sax, påse. Sten, sax, påse. Sten, sax, påse. Påse. Ja. Vad är det där? En pin för 500 spänn. Ja! Ser du vad det är värd? Yes! Den är värd 500 spänn! Åh! Nej! Vi är rika! Åh herregud! 500 spänn Mario, du är rik! Åh herregud!
Men det går också att sälja den för hälften av det vi köpte allting för. Men nu fastnar du i det här gambling-tänket här ute. Slut sälj skit då. Jag tror att vi har chans på större. Okej, den är såld. Vi har pengarna. Vi har... Åh jävlar, nu har vi 57,48. Här har vi hype tech. Det måste ju vara... Det är ju coolt, eller hur? Ja, kolla inte vad du vinner. Här kommer vi vinna en Samsung. Nej, men 3, 2, 1. Ah, jag vann. Nej, vänta, vänta. Alltså, jag vill inte ha ett till Apple-logo. Amazon Mystery. Ja, ah, det här måste ju vara någonting bra. Det är en sax. Påse. Ja. Fan. Fuck it. Nej, en jävla sladd. Vi har redan den sladden. Vi har 22 dollar kvar. Släng in en hundring till. En $100 menar du? Ja, ja, det är $100. Vad är skillnad? Varför tänker du på det seriöst? Nej, men du har ju ett beroende. Vi kommer inte vinna någonting. Apple Premium. Vänta, vänta. Vad var det? Stensax 2, 1. Ja, den är min. Ja, vi får en sticker. Fan vad mycket stickers. Jag kan ju inte betala 300 spänn till för det. Fan. Jag har lagt så mycket pengar. Jag kommer inte kunna äta någonting den här månaden, Mario. Hur ska jag ha råd med mat? Jag har en flickvän också som också ska ha mat. Hon kommer bli arg på mig. Du har lagt så mycket pengar på klisterverket att det är helt sjukt. Skitsam, tryck på någon bara. Vi kör Apple Premium igen. Igen? Ja, okej. Sten, sax, påse. Jag vann. Grattis, det är till sticker bara för det. Hoppas du nej, får den här gången är något annat än en sticker. Nej, det här, nu får jag någonting. En sladd! Jag fick en sladd! Sälj den och kör igen. Jag har sålt den, fan. Kan vi kolla hur många stickers vi har? Jag har 4 likadana. Och sen har jag en som är en galax. Och sen har jag 2 Supreme. Och sen har jag en Gucci Snake. Och en Bulbasaur. Jag är lite inne på den här faktiskt, Mario. Ja, nej, men kör. Alltså, den här har vi inte kört än. Nej, det är en sax. Påse. Nej. Yes, okay. Jag vill ta det där. Åh, fattar vi får dem sjukt nu. Jag hatar livet just nu. Alltså, ge dem en sticker nu. Jag kommer på rikt. Vad är det? Vad är det? Ja, men okej. Okay. Det är tröja. Nej. Eller vad? Det är t-shirt. Det är t-shirt. Vad är det? Ser jag tårar i ögonen? Nej. Får kolla på det. För fan vad glad jag blir för dig. Du har fått en t-shirt. Vad heter den? Var det Gucci? Det var North Face. Det var Gucci och North Face. Nej, men jag tror att det var att man kunde få antingen eller. Du kan inte på allvar mena att jag satt och skrek för en tröja från North Face bara för att... Den menar Gucci x North Face. Så det är en collab. Nej, det är en collab. Det är det de ska vilja få dig att tro, jag. Med den här, jag förstår det. Men det var inte riktigt så. Förlåt, Mario. Sälj skit. Xbox versus PlayStation har vi inte kört. 3, 2, 1. Jag får den. Kom ihåg att jag börjar gråta om du får något bra nu. Bara så vet. Jag vill att du får något dåligt. Nej, alltså fy fan. Jävla skit. Alltså, fy fan. Hur kan vi vara så dumma, Mario, att vi går på den här skiten? Eller jag. Det är jag. Jag ska inte skylla någonting på dig. Jag har suttit här och satt in 2000 spänn nu. För stickers! Mario, vet du vad vi gör här? Vi tar den här, iPhone 13. Ja. Vi tar 3 boxar på samma gång. Okay. Hur ska vi fördela priserna här nu? Säg siffran mellan 1 och 3 och säger jag en samtidigt. 1, 2, 3, 2. 3. Okej. Jag får 3:an, du får 2:an och 1:an får handen, okej? Okay? Jo, jag såg. Vi har 3 stickers här. En är till Hampus. Vad kul. Han kommer bli skitglad. Sälj alla stickers eller vill du ha dem? Vi säljer alla stickers, okej? Vad fan ska vi göra med alla stickers? Vi säljer allt. Nu jävlar slår vi på den stora trumman här. Oj! Jävlar! Oj! Nu får vi pengar. Oj! Jävlar! Uff! Nu kan vi köpa vad vi vill, Manfred. Men ska vi bara ta Amazon Mystery då och ta 3 stycken av den? Okej, ja. Jag tar nummer 1. Jag tar nummer 2. Det gick bra med den förr. Vi kör stensax påse om 3:an då. Okay. Stensax påse. Okej, så du har 2:an och 3:an. Jag har 1:an här nu då. Okay. Någonting bra måste det är inte så många stickers här.
Marvel-spel! Nej! PS4-kontroller! Va? Jag fick... Nej, det var... Fast du fick en Bluetooth-speaker! Ja! Och en USB-adapter till Nintendo Switch! Ja! Ja! Hallå! Vad gör vi med den? Ja, den kan vi sälja! Vi säljer allt! Det här är ju fan nu! Business, mannen! Okej, jag tar ettan igen. Okej, jag tar tvåan då. Okej, och så tar vi sten, sax, påse om trean. Sten, sax, påse. Ja, den är min! Ja. Jag trodde på riktigt att jag fick en PS4-kontroll. Amen! Nej, vi har faktiskt på riktigt bara $10 kvar nu. Och det här kommer bli de sista, Mario. Så nu får vi använda våra sista $10 riktigt väl, okej? Okay? Kör vi tre sådana? Jag får mittenboxen, du får ettan och trean, okej? Okay? Yeah. This is the big moment. Och det är fortfarande jävla Galax Apple-logga. Tack så mycket för att ni tittade på den här videon, tack Mario. Hoppas att du är nöjd med alla stickers. Ah!